välkommen in på våran kanal. Idag är det torsdag, va Kent? Ja, den 6 Torsdag den 6 november. Och vi sitter på stranden i Los Naranjos. Ja, det är jäkligt skönt, eller hur Kent? Jajamän, Ja. det är underbart typ. Livet 2.0 som vi kallar det här med pension. Det är näst efter barnaåren brukar jag säga, när ungarna var små. Näst efter det så är det här bästa perioden i livet, eller hur då? Ja. Ja. Alldeles lugnt och stilla. Ibland flyger det ju flygplan över här. Jag hör dem långt borta nu. Men idag är det faktiskt ganska tyst också. Oj, nej jag vet inte, det var inte varmt så jag ska bada i alla fall. Men den där grodan Lindholm, han badar jämt han. Nu är vi hemma igen efter en jättehärlig stund på stranden. Hur många timmar var vi nere? 2,5? Ja. Oj. Nu måste jag nog vrida kameran lite grann så Ja, du men det är också inte så kommer noga. med. Inte så noga. Är det inte så noga? Nej. Tack. Jo, ett bekant ljud. Men det är du värd. Jo, men det jag skulle säga, vädret här nere i år är betydligt mycket bättre än vad det var i fjol. För i fjol i november, minns du, då fick vi gå på kinesen och köpa några tröjor. Tjocktröja. Eller tjocktröja. Ja, men några tröjor för att det var liksom kallt. Men det är fortfarande som högsommarvärme. Jag ska kolla hur många grader. 23-24 grader i vattnet. Ja, det är 24,6 i skuggan här nu. Och vad sa du, 23-24 i vattnet? Ja, alltså jag uppskattade det. Det kändes skönt att bada. Ja, men då är ju det i Mar Menor som är ett liksom innanhav. Det kände du ju när du badade i Palmera så att det var kallare. Det är lite varmare här. Här är det. Ja. Ja. Jag måste också säga det. Alltså när man är på resor så här. Herregud vad mycket trevligt folk man träffar. Ja, verkligen. Ja, vart än vi kommer så är det jättetrevliga människor som vi träffar. Och många träffar vi kanske tack vare att vi har den här kanalen. Ja, men sen blir det ju så att svenskar här med morsa, prata och så Ja. dit då. Ja. Jo, så imorgon då är vi faktiskt 4 par som ska gå ut och äta tillsammans. Och så cyklar Kent iväg nu för att boka bord. Och så jädra dumt, då får man bara boka bord samma dag. Samma dag, ja. Ja, men vi är 8 personer. Jag tänker 8 pers. Ja, att de vill ha in det. Ja. Nej, imorgon. Vi får kolla när de öppnar morgonbitti och åka upp då och boka. Och ja, men alltså det är inte katastrof. Får vi inte det stället får vi gå någon annanstans. Det finns så mycket ställen att äta på. Så. Ja. Men nu sa jag, vad heter det, de på andra här. Ställplatsen. Ja, jag kommer inte ihåg vad de heter. Oj. Nej, men Kent och jag har ju det problemet. Det här facket här uppe där man ska stoppa namn. Det saknar ju... 7 där uppe åt dem. Nej, men då sa du fel för jag har ju stämt träff 7 vid reception här. Ja, då får bort. Du cykla bort och säga, för bordet skulle du beställa till 7:30. 7 sa du ju. Nej, men vi skulle ses här 7. Ja, okej. 7:30 då. Så 7:30 skulle vi boka bordet till. Jaha. Ja, vi får fixa det under morgondagen. Det är bättre när man har sagt en för tidig tid än för sen. Och de åker sådana kickbikes så de kanske tar dem dit upp. Ja, men jättemånga trevliga människor träffar vi. Men som sagt så kommer ju du och jag aldrig ihåg namn.
Utan man får säga, ja men de som var från Orsa, de som hade de där fina cyklarna. Ja, men det är bara far ur huvudet. Men det där kommer vi på bara. Ja, det kanske vi gör. Men hörni, jag ska också ge ett annat tips. Vi har haft jättesvårt att hitta ett bra smörgåsmargarin här nere. Många har nästan en smak utav mögel tycker jag. Det är jättesvårt att hitta någonting att bre på mackorna. Och jag vill ha Bregott och du vill ha Lätta. Men så pratade jag med en annan svensk häromdagen. Och då sa hon det att det här Lurpak extra saltat var jättebra. Och det finns bara på Konsum. Så nu stack Kent och köpte den när han var upp där och skulle boka restaurangen. Och vet ni att det smakar jättebra. Så har du problem som vi har med att hitta ett bra, säger man bordsmargarin eller vad säger man? Smör på mackorna. Då kan vi rekommendera det här. Mm. Ja. Nu ska vi vila en stund innan vi ska äta. Igår gjorde jag en jättegod mat. Det var så himla synd att jag inte filmade. Jag ska försöka berätta vad jag gjorde. Jag tog inte ens något kort på maten. Men vad konstigt. Ja, det hinner vi aldrig för vi är så jäkla hungriga så vi hinner aldrig ta något kort på maten. I botten på en eldfast form hade jag lite potatisgratäng, färdig peka potatisgratäng som jag hade köpt på Svenska affären. Uppe på det la jag välkryddad strimlad kycklingfilé som jag hade stekt. Sen la jag tomatskivor, lökskivor. Sen ett till lager med potatisgratäng och så lite lök och tomater uppe på och så gratinera och in i ugn 20 minuter. Någonting så vansinnigt gott. Riktigt gott var det. Ja. Jag ska kolla runt lite på nätet, kanske jag hittat liknande recept som jag kan tipsa om. Det där har jag inte kommit på själv utan jag såg det i Facebook-flödet. Du sa ju receptet nu, det var ju... Jo, men det är ju roligt om man kan visa en bild hur det blir. Men det såg ju ut som en vanlig gratäng. En gratäng, jättefint och gott som tusan. Och däremellan kan man ju ha precis vad som helst. Jag menar man behöver inte ha lök och tomat om man inte tycker om det. Man kan ju ha i princip vad som helst. Men det blev ju snarlikt en ovanligt god. Heter en moussaka eller vad säger man om sån där potatis? Lasagne som är med potatis. Ja, gott vart det. Hörrni, vi slutar svamla här nu men det kommer mer. Häng kvar. Häng kvar. Kent, Vad är det? jag är så i valet och kvalet hur vi ska göra nästa år. Ja, det är jag. Är du? Ja, alltså. Ändra hyr vi eller så är vi hemma. Finns inte alternativ för dig nästa år att ta husbilen ner? Om vi åker till Portugal? Det känns inte så nu. Gör det inte? Nej. Nej. Det kan ändra sig. Vi har hittat en lägenhet som vi kan hyra nästa år. Och som ligger perfekt till. Som vi ska få titta på nästa vecka. Playa Flamenca alltså. Ja, jättebra läge, bra pris, fint poolområde och så vidare. Men alltså då är man ju låst på samma ställe. Kom och sitta här för att prata med dig. Ja, jag har lite att ställa på morgonen. Ja. Jaha, har du det? Jag vet inte. Du verkar vara ledig då. Ja, jag vet inte. Oj. Ja. Om jag säger så här. Vad är det som gör att du helt utesluter husbilen? Ja, men alltså, jag vet inte, men det kanske är nu det, men jag börjar bli mätt på det här. Ja. Livet.
jag vet inte, men ja. Är du så mätt på husbilslivet så du just här och nu skulle kunna tänka dig att sälja den till och med? Nej, det kanske jag inte skulle kunna göra. Men, nej men alltså åka hit med husbil, jag vet inte, Tror du att det beror på vädret som var när vi kom? Nej. Eller tror du att det beror på att det är svårt att få plats när vi kom? Nej, det vet jag inte, Annika, utan jag känner att ja men alltså det är ett härligt liv också, men jag vet, just nu är jag inte så impad av det här. Nej, men vi gör som så att vi tittar på den där lägenheten till veckan. Ja. Och så får vi känna efteråt. Jag skulle inte tveka att hyra i Playa Flamenca om vi hade en bil under hela tiden. Men jag vet ju att jag blir rastlös om vi ska vara 7 veckor i samma lägenhet utan bil. Ja. Och sen tar det hemskt mycket emot, alltså det tar emot att ta Tia med sig, därför att ja, då vill man ju inte lämna henne ens och gå till poolen eller någonting. Men samtidigt tar det emot att lämna henne hemma också. Och sen tar det emot att fråga Petra, eftersom vi frågar henne 8 veckor när vi åker till Thailand. Jo. Så det väger jag lite grann in i att ta husbilen. Ja. Men du, man skulle ju kanske faktiskt ett år kunna göra som så att man åker fjällvärlden hemma i september, oktober som vi älskar. Ja. Och sen man är hemma november, december. Och så kanske vi åker 10 veckor till Thailand. Så vi åker till Thailand direkt efter nyår. Eller kanske till och med i mellandagarna. Ja, kanske till och med det. Ja, men alltså, Ja, herregud. ja, det är mycket. Nej, vi får fundera på hur vi ska göra. Ska vi vara en stund på stranden idag? Det är kanonväder, va? Kolla hur många grader det är ute, om det är lite kallare eller vad det är. Ja, det är lite kallare. Det är 19 grader. 19 grader. Igår, det är skönt, för jag det blåser ingenting, va? nej, och så när solen lyser, alltså när jag har varit ute med Thea och det, Ja, så det är ju liksom, det är varmt i solen och så. ja. Ja, vi får se vad det blir idag. Vi tar det som det kommer. Men det stör mig lite grann det här att det har nästan varit bättre om vi inte hade hittat den här kanonlägenheten. Då har vi liksom inte behövt fundera nu. Nej, men vi åker och tittar på den. Ja. Och så bestämmer vi oss icke. Nej. Utan vi hör av oss. Och är det så att de får någon annan får de väl ta den då. Men Ja. vi måste fundera lite hur vi ska göra nästa år. Ja. Ja. Ja, vi säger så. Mm. Ja, vi gör oss färdiga och går ner på stranden nu, annars blir jag rastlös. Mm. Ja, ska vi göra det? Ja, men in i en panik. Klockan är bara, hon är inte ens 10:30. Nej, ja då ringer Det är panik. bättre att vänta till 12 i varje fall. Då blir det Varmare. ja. Ja, vi gör så. Jag ska filma hur det ser ut under våra sängar. För det var en följare som frågade hur vi hade. Och under våra sängar så är det 100% lastutrymme. Det finns ingenting som hör till aldepannan eller som hör till något annat. Och under min säng då är det uppdelat i 2 fack. Så först är det ett fack här som kan ta, det är gasolgrill, det är nivåkloss. Det är sånt som hör till bilen som är här. Och sen den andra halvan, det är vårat förråd som jag säger. Och här har jag tvättkorgar som för att dela in i fack så att inte allting ligger jättestruligt. Jag ska visa sen vilka tvättkorgar det är. Men längst fram är det tvättkorgar och sen är det lite anpassade korgar där inne.
Så att även här är det korgar så att det inte för ihop, och där inne är det en också för förvaring. Så då blir det himla ordning och reda, och man behöver liksom, ja, de här är jäkligt bra, tvättkorgarna. Tvättkorgarna som jag pratade om, det är såna här. De finns att köpa på Smart Camping, ett svenskt företag som finns på nätet, men de finns också på Temu. Och här inne i duschen så har vi både diskbälgen och det är Theas matplats. Så när hon ska äta då krafsar hon på toadörren. Men de där tvättkorgarna är kanonbra och väger ingenting. Och sen är de ju ganska höga också, vilket är bra under sängen så man inte får en massa luft bara längst upp. Och så här ser det ut under Kents säng. Då är det ett långt, det är liksom ingen avdelning på mitten här. Så att man får in lite längre grejer. Och här har vi ju utemöbler och Theas cykelkorg och solskydd. Kents resväska och hans lilla ölförråd. Och här har vi också en sån här tvättkorg där vi har lite badgrejer och sånt. Och sen har han knytt upp en matta här precis under sängen. Så det här är, alltså vi upplever att trots att vi inte har det här stora garaget så har vi jättemycket plats att packa på. Över på stranden igen. Och det är riktigt skönt, men det blåser lite idag. Så att, och inte är det nog mycket folk heller. Och just den här, vi brukar ju åka lite längre ditåt då. Och där är det mer folk, men nu har vi Thea med oss och nu, är vi här då, eftersom man inte får ha hundar. Men här borta är det folk då som håller på att ta sjögräs. Alltså de rensar bort sjögräset. Men och de har ju alltså hela tiden som vi har varit här så har de ju varit här efter strandkanten här. Fem, sex stycken är de som håller på och grejer här. Där. Längst där borta, där är det liksom hundstrand som de har, som man får ha hundarna på, men där borta är det inget trevligt. Så vi brukar stanna här om det inte är jättemycket folk, för då stannar vi inte på där man inte får ha hundarna. Och det är riktigt skönt i vattnet. Så jag tror jag ska bada snart. Och här håller de på att bygga nya hus alldeles nere vid stranden. Det är rätt mysigt ställe, men det är både bra och dåligt där att bo alldeles uppe vid stranden. Det här är skit och så tar de inte reda på det. Det är så jävla dåligt. Är det bra? Ja, jättebra. Nu ska jag fixa till mig. Vi ska gå ut och äta ikväll med 3 par som vi har lärt känna nu på den här semestern. 3 jättetrevliga par. Så vi ska gå på en restaurang uppe vid portalen här i Los Naranjos.
om du känner till området. Men jag tänkte att jag skulle visa vad jag smörjer in mig med. Alltså den här kroppen nu är ju till åren kommen. Bäst före datum har ju passerat kan man säga. Men den behöver ju ändå smörjas in. Jag brukar inte smörja in den med något dyrt utan jag håller mig till relativt billiga grejer. Jag ska visa. Den här krämen, den smörjer jag in med ansiktet med. Och den här köper jag på Lidl. Och vet ni att den här har faktiskt fått jättebra resultat då den var med i en test. Den heter Q10 intensiv antirynk. Men det tror jag inte funkar så bra det där med antirynk. Men strunt i samma. Den här är jättebra att ha i ansiktet. Den här är jättebra att ha på fötterna. Och vet ni, den här kostar under 20 kronor på Ullared. Så när jag är där, då köper jag massor med såna här. För den är riktigt bra till fötterna. Sen till bena använder jag den här. Den köper jag på Mercadona här nere. Och den här kostar 3 euro. Det är så mycket som 290 milliliter i den. Den luktar jättegott. Och den är superbra tycker jag. Den här köper jag med mig några stycken av hem. Och sen på ärmar och här uppe. Där har jag faktiskt en som är lite dyrare. Den här har jag fått i present av Kent. Och snål som jag är. Så tycker jag att den är för dyr att smörja in hela kroppen med. Men Kent sa det, gör det Annika, du får en ny när den har tagit slut. Men jag tycker att han är lite dyr. Och jag vet inte, han har köpt den på någon ny affär med såna här grejer på våra köpcentra Birsta hemma. Fast står att den heter Intuitia body cream och ja, jag vet inte om det är själva doften som heter Rituals. Den är super skön och luktar jättegott. Så nu ska jag smörja in mig och göra mig färdig. Och sen har jag faktiskt målat på ögonen lite grann. Jag vet inte om det syns. För målar inte jag ögonen, då ser det inte ut som jag har en enda ögonfrans. Men egentligen var det väl alldeles skit i samma. Man är som man är och man ser ut som man gör. Och man duger ändå. Eller hur? Nej, nu ska jag smörja in mig. Och jag hoppas att ni får följa med på restaurangen. Jag ska höra med våra vänner om det är okej att jag filmar. För i så fall kommer det lite därifrån också. Nu har vi gått allihopa så vi är på en pizzeria som heter La Somba. Som ligger rakt upp ovanför ställplatsen. Uppe vid portalen vid 332an. Om du känner till hur det är här. Där ser man portalen. Det är väldigt fint här. Och så är det en del restauranger här i hörnet. Och så sitter vi på en pizzeria här som har jättegoda pizzor. La Sombra. Och här sitter vårat sällskap. Smakar det bra, Ken? Det är pizza på de flesta. Pizzorna var jättegoda. De har lite pizza, kebab och pasta och sådana rätter har de här. Billigt var det också såg jag när jag tittade i menyn. Nu är vi hemma igen efter en jättetrevlig kväll. Och vi gick iväg redan 6:30. Och vet ni att vi satt där så vi var inte hemma förrän 10:30. Tiden bara svischade iväg.
Vi hade så himla mycket att prata om och supertrevligt var det. Så tusen tack till er som var med ikväll. Och nu säger jag tusen tack till dig som har varit med och tittat på den här filmen. Det uppskattar vi jättemycket. Och jag säger som jag gör ibland. Vill du se mer? Prenumerera om du inte redan gör det. Skriv en kommentar, en tumme upp. Ha det riktigt, riktigt bra. Jag hoppas att vi ses igen. Hej då!